Ja, Max, äntligen tillbaka i Bayern. Hur känns det att sitta i en grönvit tröja igen? Ja, det känns som hemma, eller vad ska man säga? Det känns fantastiskt att få vara tillbaka. Så. Vad fick du ta beslutet att komma hit igen? Många olika saker, men det som man ska, om jag ska flytta hem och flytta hem hit till Stockholm, så kändes det som att det enda alternativet var Hammarby. Efter de år som jag haft där, det har varit fantastiskt. Så det känns otroligt privilegierat att få komma tillbaka. Så. Det är faktiskt 10 år sedan du kom till Bayern första gången. Minns du hur du kände då, när du kom hit? Ja, det var fantastiskt. Det var ju, först och främst var det ett steg upp i Allsvenskan för mig personligen. Och sen, det var ju enormt stort. Det var en dröm som gick i uppfyllelse. Och så blev det 5 år i Bayern och den här perioden du spelade här var en av de bättre i klubbens historia. Vad tycker du kännetecknar laget Hammarby hade då? Oj, alltså första året gick ju lite trögt och mitt första år, jag kommer inte ihåg om vi slutade 9 eller något sånt där, men sen så fort Linderoths idé hade satt sig och vi började spela boll så kändes det fantastiskt. Vi hade otroligt många duktiga fotbollsspelare och det var full fart kan man säga, det var det. Men ändå med förnuft. Vilket är det starkaste minnet från den här tiden din förra sejour? Söderstadion är det starkaste minnet. Det är att få gå ut varje gång och öva inför matcherna och känna atmosfären och stämningen och sången som var i 90 minuter. Det är väl det absolut starkaste. Så lämnar du Söderstadion och blev först Anderlecht och Bröndby därefter. Hur har åren i utlandet varit? Ja, men det har varit fantastiskt. Det var ju också som sagt var en dröm som gick i uppfyllelse för att komma utomlands och prova på det. Jag trivs bra på bägge ställena och nu här i Köpenhamn så är en fantastisk stad. Jag har fått 2 barn här och vi trivdes otroligt bra i Köpenhamn. Vad tycker du har hänt med dig som fotbollsspelare under den här perioden, de 5 år du har varit ute? Det där är så svårt att svara på själv, men förhoppningsvis har man fått lite mer erfarenhet och lite mer internationellt tempo i sig än vad man kunde få bara i Sverige då, så att säga, här hemma. Så förhoppningsvis har man väl utvecklats en hel del, ja. Du hade ett knäproblem nu i höstas i Bröndby. Hur står det till idag fysiskt sett? Idag står det till fysiskt sett bra. Jag har opererat knäproblemet och det är borta. Jag hade det ett år nästan, sånt hoppaknä som kommer. Det kommer och går liksom hela tiden. Och sen så var det där mer än vad det var borta. Så då var jag tvungen att ta beslut och göra någonting åt det. Så gick jag in och opererade och sen var jag borta i 8 veckor. Men sen kom jag tillbaka och spelade matcher och sånt. Så det ska vara helt återställt det. Jag minns dig som väldigt snabb och en spelare som alltid gav allt och att du bjöd på en och annan spektakulär glidtackling. Kommer vi få se det igen nu när du... Det hoppas jag. Jag hoppas ingenting har förändrats. Jag vet i alla fall att jag kommer göra mitt bästa varje match. Det är många som är väldigt glada idag att du kommer tillbaka till Hammarby och Bayernaid-supporterinitiativet har till och med dragit igång en insamling för att hjälpa till med den här affären. Hur reagerar du på det här engagemanget som finns kring Hammarby och dig? Ja, det är otroligt smickrande, det är absolut, och det känns lite genant, men det är samtidigt fantastiskt och jag är otroligt glad för att det har lyckats så att vi kunde komma överens och att jag fick komma tillbaka hit till Hammarby, för det känns som det är här jag hör hemma, så att säga. Så jag är fantastiskt glad. Vad har du för förväntningar och förhoppningar på den här säsongen nu då? Ja, mina förväntningar är väl exakt som alla andras förväntningar i laget och runt omkring och alla som hejar på Hammarby. Det är väl att vi ska
få ta oss tillbaka till, till allsvenskan. Det är väl den, det förväntning nummer ett, så att säga. Det är väl det. Och mer personligen? Personligen vill jag ju spela varenda match och vara frisk och kunna hjälpa till på vägen, hela vägen upp till allsvenskan. Det är mina personliga mål. Så. Hur ska det bli nu då i april och stå i spelargången här på Söderstadion och vänta på att tåga ut inför ett fullsatt av Söderstadion i hemmapremiären? Ja, det får vi se. Det får vi se. Men jag är spänd. Otroligt spänd och är glad över att jag har chansen att få göra det. Så. Okej, Max. Hjärtligt välkommen tillbaka och lycka till. Tack så mycket.